Först och främst en viktig sejr. Första halvlek gjorde det gott mot oss, gick i hög press, vi fick inte etablerat vårt spel. Hade det lite jobbigt, vårt pressspel var heller inte gott nog. Få justerat några ting i pausen och tycker vi spelar en bättre andra halvlek och vi är väl bäst i andra halvlek också. Så jag tycker vi har en halvlek värd och så är det också som är skarpast i vår halvlek. Vad känner du när Rex nickade in ledningsmålet? På tid först och främst, men det var fantastiskt. Det var det vi gick och väntade på. Vi lade tryck på dem. Vi har också en period efter målet, hvor vi også, der er skydetelt. Han har en følelse af, at det er skydetelt derinde, så det var en dejlig forløsning. Og det er også rønt, vi kan spille til 0 igen. Det er stabilt, og jeg tykker, Johan gør det fantastisk for os, især i første halvleg, og har også en vigtig redning i anden halvleg. Men vi kan også stænge matchen i anden halvleg, men alt i alt slutter vi det her, og vi tager en mycket positivitet med herfra. Norrköping är tuffa, de har hållit massa nollor på slutet och vunnit mycket. Svåra att liksom bryta ner, eller vad känner ni som spelare? Ja, lite. Man kunde se att de gick för att pressa oss högt och ödelägga vårt uppspel. Det gjorde de också i första halvlek. Så där skulle vi vara bättre på att hitta ett motsvar. Och det gör vi så i andra halvlek, tycker jag. Och där ser man också att all ära respekt för Norrköping, men där tycker vi är bättre än dem. Och hittar liksom vår spelare, hittar en boll och spelar direkt och skapar chanser. Så det var skönt att Rexen blev matchavgörande idag. Vi har ju många matcher nu som börjar med en intensiv höst. Hur viktigt var det att börja så här? Ja, det säger sig själv. Det är fantastiskt att ta tre pinnar med. Det booster självtilliten och självförtroendet i laget. Kommer många matcher, där kommer många minuter. Och det är bara viktiga matcher nu här, så det är en fantastisk period vi går in i. Dynamo Kiev förlorade i ligan. Vad säger du om det? Ja, man kan inte jämföra ligamatcher och europamatcher. Det vet vi också själv. Det är annorlunda att spela en europamatch än att spela en ligamatch. Men det är väl inte en fördel att de förlorar. Du blev framröstad till bäst på plan här inne också. Hur kul är det att spela här inne på stadion? Jo, jag älskar att spela på hemmaplan. Vi har ett fantastiskt publikum och försöker bara ge så mycket tillbaka till dem. Jag hoppas att vi kan fylla stadion den sista perioden. Jag vet inte hur många hemmamatcher vi har kvar, men det är en sjov tid vi har framför oss. Grymt, tack Anders.